Young får en överlappning igen på Baines, men han väljer att inte spela den. Det var nog kanske klokt, för Baines var rätt så markerad av svenskar istället ut med bollen på den högra sidan. Där Young försöker ta hjälp av Störing. Störing går och skulle tappa bollen. Jägar Ibrahimovic mot sig. En 2-4 situation. Kanske Niklis kommer på den andra kanten. Han får också bollen. Han avancerar nu in i straffområdet. Det är Ibrahimovic som skjuter. Det är bra täckning. Och så är Ibrahimovic där och gör bollen i alla fall. På returen. Egen retur. Ibrahimovic 1-0 Sverige. Klart att det är Zlatan som ska göra första målet på den här nationalarenan. En hederlig tåfjutt dessutom. Alltså efter retur på eget skott täckt av engelsk försvarare. Zlatan är det som gör första målet, men den som ligger bakom det första målet på den här arenan, det är Martin Olsson, vänsterback i Sverige, som först gör en jätteprestation på egen plan, Alva, när han läser passningen ut mot Raheem Sterling, glidtacklar, vinner den duellen, bollen går till Mattias Carnegie. Martin Olsson ställer sig upp och sätter full fart på den där kanten. Han springer max allt han har i 55-60 meter. När Carnegie släpper ut bollen så ser Martin Olsson att Zlatan Ibrahimovic finns vid straffpunkten. Helt rätta Olsson att på ett tillslag slår den mot straffpunkten. Men det är ju inte så att, att bollen studsar ut på det sättet, gör det svårt. Bollen studsar i engelsk väg nu. Young kan utmana på vänster sida för att få in bollen i svensk straffområde. Det kommer förbi Larsson. In med bollen i mitten. Vi har rosat det svenska försvarsspelet och det har varit bra. Här sticker England ändå upp i en kontring som kommer efter en ganska så enkel felpassning av Rasmus Elm, när det svenska laget har flyttat upp samtliga på offensivplanen. Och sen går det snabbt och där är Ashley Young otroligt kvick med sina fötter och sina finter. Där som alltid kommer upp på fasta situationer. Mittbacken i England, den andra mittbacken Kåker också där. Här kommer lyftningen. Undan Svenne! Rätt i mål eller självmål? Jag vet inte. Var det någon engelsk tapp? Jag tror att det är Stephen Colker. Som möter det där vid den bortre stolpen. Alltså att jag berömde det svenska försvarsspelet för några minuter sedan. Här har vi inte riktigt koll igen. Och återigen, och då tänker jag återigen som i landslagsåret 2012. Nu så släpper Sverige in mål på en fast situation. Plan halva då. Sebastian Larsson, lång boll tänkt mot Ibrahimovic som är på bröstet. Det är väldigt bra gjort att Zlatan kan spela noll också. Han försöker dribbla sig fram och tittar ut med boll till Kasia Niklis. Han har både Ranieri och Zlatan med sig i mitten. Zlatan trycker till. Bollen går över. Tar den på engelsk back och över. Ja, hörna Sverige blir det. Viktig brytning där utav Stephen Porter som på något sätt lyckas stoppa Zlatan från att bli tvåmålsskytt där. Bra spelet utav Alexander Kacaniklis som slår en tunnel på sin bevakare Glenn Johnson. Detta för att hitta in då till Zlatan som finns där vid den främre stolpen. Första början kommer in sin sjätte A-landskamp, Bologna-spelare Mikael Antonsson, 31 år gammal. I Sverige känner vi igen honom från sina fyra säsonger i IFK Göteborg. Boll mot Ibrahimovic på djupet som skjuter på målet. Anders Svensson skickar fram på Zlatan Ibrahimovic som vinner närduellen med Cahill och som fullständigt Anders Svensson superpassning, helt underbart, bra kontroll av Zlatan Ibrahimovic och dunkar in bollen. Han skjuter bollen så att den hade landat någonstans bortom Sundbyberg ner mot Spångatrakten, den där bollen här känns av när Ibrahimovic gör sitt andra mål och Sverige kvitterar till 2-2. Ja, det är suverän pass i Anders Svensson. Han skär bollen som är lite sticker i. Bra nedtagning av bröstet och fullkomligt dunkar in bollen förbi Harten. Mycket bra mottagning. Underbar mottagning, men passningen är ju, oj, mycket snö på den. 33 meter, Anders Svensson där, men jag tror inte Zlatan. 16 plus 17. Jag brukar bli 33. Jag kan inte räkna. Det är 16 meter till straffområdet som ska gå ut dit. Ah. Det är plus 17, så räknar jag. Ibrahimovic lägger upp bollen och ni känner att förväntningen stiger upp mot taket inne i den gamla skrottippen i Solna där nationalarenan nu ligger. Fyra stycken engelsmän i muren blir fem. Här blir fyra för byter ut den. Ibrahimovic på liggande boll från 33 meter 2-2 och så träffar han bollen och den går i mål! Jojomensan! Jojomensan! Zlatan Ibrahimovic gör tre mål i öppningsmatchen på nationalarenan och nu då får. Nu är det här den svenska borgen. Här kommer det gängens landslag och slås här ute. Nej. Det är 2-4 minuter. Nej, väldigt bra tryck i skottet. Samtidigt tar det på benet och får någon i muren. Och styr sig in precis vid Harts vänstra skottet. Bra tryck, bra pressat. Någon decimeter över marken. Så går den in i Harts vänstra skottet. Så det är intressant att se repris. Vem det tar på. Lyssna till jublet när han får ta emot spiken. Kommentaren på målet. Jag tror det är Åsland. Lyssna.
det är härligt mål. Två ytterligare mål, kvitteringen i 78 minuten och sex minuter senare på en frispark från över 30 meter. Ja, det här kommer Hart ut för att nicka undan bollen mot Ibrahimovic som går in och vinner och försöker med en cykelspark. Herre, han gör en volleybicykleta, ett cirkusnummer och ett artisteri som är fullständigt obegripligt. Det är fullständigt obegripligt. Han gör ett mål för 4-2 Sverige, sitt fjärde mål i matchen, som är den här arenans häftigaste mål. Ja, såklart idag, men för många, många, många år framöver. Vilket mål! Vilket mål! Vilken teknik! Och på riktning på den. Han hade koll på det. Vilket fullständigt vansinnigt fotbollsmål. Det finns inte det. Ta tillbaka den där galan och dela ut det här till priset i årets fotbollsmål. Det är helt oerhört vilket mål han gör. Publiken står och applåderar. Det är helt, helt oerhört. Han är makalöst. Oj, vilket härligt mål. Och bara komma på den grejen. Han måste göra det. Hart är utanför straffan. Nickar bollen i en hög båge. Han står med ryggen mot engelska mål. Slänger också högt med en brassespark. Träffar en klockren. En engelsman jagar tillbaka. Det tror jag är stråkrott som försöker att nå den. Men den är så pass hård och studsar upp i nättaket. Ja, vilken vändning av Sverige. 1-2 i paus. Det är alltså 4-2. Och det är Roy Hodgsons första förlust som engelsk förbundskapten. Och nu har ju Ibrahimovic gått om. Vad var det Dag Malmqvist sa? Han skulle upp på 37. Han är uppe på 39 nu. Som den nya fjärde bästa målskytten i svensk landslagsfotbolls. Gunnar Nordahl ska ta nästa mål. Ja, just det. Han har 3 totalt. 43 tror jag. Och så är det väl Sven-Rivell 49. Här är ljudet på Råsunda. Eller förlåt. Ja, här är ljudet på nya nationalarenan. Sverige besegrar England med 4-2. Nu är det slut. Här lyssnar publiken. Det är snyggt verkligen. Man lutar oss längre ner i andra halvlek. Och framförallt av Zlatan Ibrahimovic. Får han inte 5 poäng och alla bedömare som finns i de olika tidningar och vad det nu är imorgon så till och med kan bli 6 poäng som vi pratade om England tidigare. Glenn Hussein fick 6-8-5 möjliga. Det var en träningsmatch. Ja, det var det visserligen, men ändå. Vilken jobb alltså, framförallt i andra år. Nej, det är underbart att se Zlatan i den här underbara formen. Fantastiskt. Jag vet inte om vi lyckades beskriva på ett vettigt sätt hans fjärde mål. Det första är en tåpaj snabbt uppfattat i offensivt straffområde för första målet på arenan. Nu blir ju frågan, vem ska göra första målet? Vilken svensk landslagsspelare ska göra första målet som inte heter Ibrahimovic?